riktigt långt ställe. Oh my god, just det. Jag kommer döda han. Oh my god, just det. Och sen krossade drivfoten han. Ey, Mikko, jag kommer kicka dig från parken. Och sen kokar Dennis han så mycket. Oh my god. Lyssna. Lyssna. Och så vet du det. Och så såg jag för långt där, träffade han på 170 ljudet. Så jag skjuter en SMG. Hans drumgun fick mig över sin steroider. Jag träffade mig på 56 ljudet, jag blev eliminated. Och så började han hålla på. Jag fucking blockerade han i mitt PC. Jag fann inte ens komma in i mina lobbies hos varandra. Ja, men ej, skicka friend request, vi får se om jag accepterar. Fuck det. Jag tänker du borde lämna. Jag kommer inte skicka. Jag kan unbanna dig, men du måste skicka till mig. Jag kan unblocka dig, men du måste skicka en friend request till mig. Va? Om du vill komma in i detta partiet. Du har unbanned. Va? Så du kan skicka till mig. Lika snabbt. Men jag har det redan som vän. Ja, men då måste du skicka igen, för jag har inte dig som vän. Jag tror jag aldrig har haft det också. Oh. Ey, bara ta in mig till party, det är mycket enklare så. Men... ja, nu ska jag göra det om jag inte har dig som vän. Någon här får måste föreslå. Nico, jag eller Nico eller Sebe kan suggesta. Jag kan föreslå, Dennis är min vän. Jag kan föreslå honom. Nico, du har inga vänner, okej, hörs jag. Dennis är min vän. Dennis är inte din vän, han är din bara din PS4 vän. Det är skillnad. Vad vet du? Det är en skillnad. Dennis, vill du gå ut imorgon? Ja, kom. Du tog bort så jag inte kan joina, vän. Va? Du tog bort så jag inte kan joina, eller? Ja, jag unblockar dig. Men jag kan inte joina. Skicka party med dig till dig. Bara skicka party. Fråga snällt om du får joina. Kan du fråga snällt? Bashir, får jag joina party? Jag får joina party. Bashir, får jag joina party? Jag får joina party. Så. Sorry. Men jag kan fortfarande inte joina. Jag gör ett nytt party. Det sa cannot join party due to setting någonting. Vänta. Bashir, lämna partiet. Jag kanske inte vill spela med er två längre. Nej förlåt, vem ska du spela med? Du har lämnat typ 3 gånger för att spela med andra. Sen kom du tillbaka och skicka party med sedan igen. Varför kickade du Nico igen, man? Vad sa du Nico? Vet du vad skillnaden är? När jag lämnar Bashir så kommer jag inte tillbaka förrän du frågar.